hat kommer från okunskap. Så om ingen pratar om det så blir det ju ännu mer infekterat. Vi är människor från alla olika hörn av Malmö. Allt från muslim till judinna. Jag kan säga rakt av, det är den mest laddade frågan i Sverige vi har idag som människor inte ens vad jag pratar om. Och den här frågan är väldigt nära mitt hjärta för att jag själv har växt upp med vänner som har tillhört olika minoritetsgrupper. Och det är viktigt för mig att våga stå upp för en grupp som inte någon annan vågar stå upp för. Och alla är välkomna oavsett vad du tycker och tänker, för jag skiter fullständigt om du är från vänster eller från höger. Jag är från Malmö. För mig är det viktigt att se till vem är du som människa. Det är det mest intressanta. Jag bryr mig inte vad du har för sexuell läggning, kön, ålder, politiska åsikter. För mig handlar det om en sak. Vem är du som människa? Det är det som är viktigt. Och det är därför hos oss är alla välkomna. Jag vill föra vidare de kontakter jag har och det engagemanget som jag har fått till andra ungdomar i min ålder som inte har fått samma möjlighet. För mig är det väldigt viktigt att bygga broar för vårt Sverige och i Europa. Men det är väl några hundra alltså blivit utbildade ungdomsambassadörer och alla brinner på samma sak. Fast det nästa Raoul Wallenberg-pristagaren vågar och fokuserar och kämpar och tror på sin idé. För då kommer den värdiga vinnaren presenteras.